Volvo 9900 coach bus. Han är ju på det där, men jag tror att han... Nu har de på att prata om här, för jag ska säga någonting om honom. Jag har pratat om den white bus, ja. Ja. Att ta bort spare time. Och leverera med en släckning. Men då säger han, nu ska vi sätta ut på det här, kanske vi inte behöver leverera med Michelin. För alla de säger att de ändå byter upp den. Ja. Nu ska vi göra det som är billigast. Ja, exakt. Men vi ska behöva någon som kan det här, och Erik kan göra det här. Exakt, exakt. Och då kan han ju synka med kontraktet, ja. Det finns kontraktet. Ja, ja, absolut. För det första appell som du då är att jag vet att jag vill leda in. Ja, ja. Det vet jag. Jag ska bygga en egen buss. Ja. Thank you.